Hej allihopa! Jag undrar om det finns någon mer på min kanal som har ADD? Om ni har det så skulle jag gärna vilja veta lite grann om hur ni upplever det och vad ni tycker är jobbigt och så. Ni får säga vad ni vill. Om ni vill är ni välkomna att skicka ett mail till mig. Jag kan länka min adress här under. Så kommer det upp i kommentarsfältet tror jag. Eller under dagens rubrik. Men ha en riktigt skön helg. Så ses vi kanske i helgen någon gång. Eller så blir det nästa vecka. Jag vet inte riktigt. Men ha det bra. Hej då.